båda vi två har väldigt bra luktsinne, så att man kan känna lukten av balsam från bra hår. Shampoo och balsam. Men så, ja, de känns lite som, de är inte ett av de svåraste paren. Men om vi säger det mörkblå laget, där har vi också problem med håret. Ja. Eller vi har inte problem, de har något problem. Ja. Ett rosa barr som bara lyser upp över hela stan. Man kan ju se det från flera mils avstånd. Ja. Gråa och mörkblåa. Hårproblem. Hårproblem. Men det är bra för oss.